Och välkomna till kökets baktips. Idag ska jag göra någonting otroligt gott, väldigt enkelt och ganska perfekt som en dessert om du har ett helt gäng på middag, kanske redan ikväll. Jag ska göra en kaktårta. Och vad är en kaktårta undrar ni? Jo, det är faktiskt ett gigantisk typ American cookie som jag kommer fylla med tre olika sorters choklad. Så kommer vi baka det som en enorm kaka så att den blir krispig på utsidan och underbart seg inuti och servera med vaniljas. Det är så himla gott. Och jag kommer börja med att blanda smält smör med ljus muskavadosocker och strösocker. Och jag har ljus muskavadosocker egentligen bara för att få ytterligare karaktär på kakan. Man kan använda mörkt muskavadosocker eller råsocker eller något annat också för den delen. Så, så kommer jag gå i med ett ägg och en äggula. Och avsluta med de torra ingredienserna. Och det är alltså mjöl, bikarbonat och salt. För att avsluta med all den goda, lyxiga chokladen. Började baka kakor så var jag väldigt bra på att äta dem. Och därför var det extra viktigt för mig att ge er ett recept som är typ det ultimata kakreceptet. Det är därför jag har valt i tre olika sorters choklad. Men har man inte det hemma så ta nötter eller torkad frukt eller något annat. Då är det bara att blanda i chokladen i kaksmeten, röra runt och sen forma en gigantisk kaka då mitten på bakplåtspappret och baka i ugnen på 175 grader. Enkelt det kan vara att göra dessert för 10 personer. En underbart god kaktårta med krispiga kanter och en seg mitten. Glöm för allt i världen inte att toppa den här med en kula vaniljglass, för det här är en match made in heaven. Jag önskar er en fantastiskt härlig helg och bara prova det här underbara receptet. Som vanligt finns det på köket.se. Hej då!